mycket fibrer och proteiner. De är energirika men ger med sina långsamma kolhydrater ett jämnt blodsocker. Och det vill vi gärna. Att lägga i lite kokta bönor i en sallad eller en gryta, det är en förträfflig idé. Både för smak, plånbok och blodsocker. Bönor är helt enkelt goda, billiga och nyttiga. I det här receptet ska vi ta en burk vita bönor och göra smaskiga bönburgare. Det är enkelt och det går kvickt att göra. Jag använder bovetemjöl som bindemedel i det här receptet för att det är mycket näringsrikt. Det är dessutom glutenfritt och passar bra för de som vill undvika gluten. Vi tycker också om den lite nötiga smaken som bovetemjöl har. Men det går givetvis bra att använda vilket mjöl som helst. Jag väljer gärna mandelmjöl, kokosmjöl eller bara lite fiberhusk som består av krossade psylliumfrön och binder vätska väldigt bra. Fiberhusk är helt utan kolhydrater. Till det här receptet så behöver vi en burk små vita bönor, en halv gul lök, fint hackad, en liten finriven morot, cirka 3/4 deciliter bovetemjöl, en tesked färsk hackad salvia eller en tredjedels torkad salvia. Det går givetvis bra att byta ut salvia mot någon annan kryddört som man föredrar. Lite salt och peppar och några matskedar olivolja att steka burgarna i. Skölj bönorna väl i ett durkslag och häll över dem i en stor skål. Använd en stavmixer och kör dem till en ganska slät konsistens. Blanda ner lök, morötter, mjöl och salvia. Krydda med lite salt och peppar och tillsätt 1 eller 2 matskedar vatten om smeten är väldigt torr. Forma 12 stycken burgare. De blir cirka 6 cm stora i diameter. Värm en stekpanna och häll i lite olivolja. Stek burgarna i omgångar, cirka 2-3 minuter per sida. De ska gärna bli lite gyllenbruna och frasiga i kanterna. Till bönburgarna kan man servera massor med goda tillbehör. Lite kramad broccoli, ugnsbakade körsbärstomater med balsamvinäger eller en tomatsallad, lite yoghurtsås och en härlig grönsallad. Det blir jättemumsigt. Thank you.